Så lite om diagram i termodynamik utifrån Chang och Bowles och lite om andra böcker. Om vi tar ett fast ämne, till exempel en isbit, så värmer vi. Då kostar det visst mycket energi, det är alla medvetna om att det kostar energi att smälta. Och det kallas smältentalpin. Varför det kallas det ska vi prata mer sen. Entalpi är en form av energi mäts i joule. Då blir det vatten. Och tar vi vatten, stoppar en kastrull, kokar, så kostar det visst mycket energi, kallas förångningsentalpin. Entropy of vaporization på engelska. Och då får vi vattenånga. Det gäller förstås inte bara för H2O utan vilket ämne som helst. På den här kursen pratar vi om rena substanser. Så vi ska inte ha olika typer av ämne i den här behållaren. Men det behöver inte vara ett grundämne utan det kan vara som sagt till exempel vatten. Vad som händer inuti här, och vi ska prata mycket mer om det sen, men i partiklarna i isen sitter ett gitter i fasta ämnet. Så vi pratar om på kurs om materia. Och det som händer är att det kostar energi att bryta sönder de här bindningarna. I vätskan finns det fortfarande vissa bindningar kvar. Det sitter ju ändå ihop till en droppe. Och att bryta dem också kostar energi och det är det som är den här energin. Och det är ganska stora energier jämfört med att till exempel värma vattnet en grad. Och det är därför man använder det här i energiteknik som vi kommer att se. Snabb kommentar. Ett fast ämne betraktar vi som i princip inkompressibelt. Om jag trycker jättemycket på det så ändrar det inte volym. En vätska är ganska inkompressibel. Medan gas betraktar vi som väldigt kompressibel. Att volymen kan ändras väldigt mycket om jag trycker på den. Det är en pistong som ligger ovanpå en vätska som är en isolerad behållare. Vid temperatur 20 grader. Och det här pistongen representerar atmosfärstrycket. Man skulle också säga att det är öppet till atmosfären. Men vi gör så här så representerar vi att det är någon vikt här som ligger på. För då kan man förstå att den här vikten kan röra på sig. Så det är konstant tryck. Då prickar vi in det här tillstånd 1 som vi kallar det. I ett TV-diagram. Det har ju någon viss volym. Det är någon viss volym i liter. Och vi delar med antalet kilo så får vi specifika volymen. Lilla V. Så prickar vi in det i ett TV-diagram. För vi vet att temperaturen var 20 grader. Så det är den här tillstånd 1 här. En vätska som inte håller på att förångas kallas underkyld. Jag ska gå in på mer vad det betyder mer i detalj. På engelska kallas det compressed liquid. Om vi tar värme då. Får upp det till 100 grader. Fortfarande en vätska. Har inte börjat koka än. Det har precis kommit upp till 100 grader. Volymen har ökat något. Men som sagt är det nästan inkompressibelt. Så vi kan försumma den här volymökningen för många ändamål. Men det är i alla fall en viss volymökning. Vi ser att det har gått lite i höger led här. Som gör volymen. Om vi fortsätter värma dem, då börjar det ju koka. Till början med har vi en blandning här av ånga och vätska som bägge kallas mättade. Det vill säga att temperaturen ändras inte under den här processen. De är redan mättade med värme, även om det är en väldigt förlegat sätt att beskriva det på. Så är det som är poängen med ordet mättad. Att man har så mycket värme som man kan få i den här situationen. Så mättad vätska-gasblandning har man vid tillstånd 3. Fortsätter vi värma så blir det bara gas kvar, alltså ånga om det var vatten så kallar vi vattenånga. Men vi är fortfarande vid samma tryck och samma temperatur. Så linjen är helt platt här. Men sen när vi fortsätter värma så tror de flesta är med på att okej, fortsätter värma så kommer temperaturen att öka. Gasen kommer att bli överhettad som det kallas. Så det här är alltså en konstant tryckkurva i ett TV-diagram. Och det här är det mest grundläggande exemplet. Är du inte med på det här nu så kommer det bli jättejobbigt sen när vi pratar mycket mer om kurvor. Så se till att du är med på vad betyder den här gröna kurvan här. Vad betyder de här 1, 2, 3, 4, 5? Jo, det betyder de här sakerna som jag sa alldeles nyss. En kommentar om terminologi. Underhettad och överhettad och så betyder bara relativt blandningen i mitten. Alltså den här ångvätskeblandningen som vi hade. Överhettad här betyder inte att det är för mycket hettat som man ofta menar. I vardagsspråk, oj nu blir det överhettad, den här motorn är överhettad. Nej, det betyder bara att den är ovanför den temperatur, i det här fallet 100 grader, som det behövdes för att koka. Att när man säger underkylt regn så menar man någonting annat. På engelska kallas det supercooled, ibland undercooled. Och det är alltså annat, någonting annat än det som är underkylt som står här. En intressant fråga om det här supercooled, som vi inte kommer igen på den här kursen, men bara för att visa skillnaden. Kan en vattenflaska som stått ute komma ner under 0 grader fast det fortfarande är vatten? Så alla vet, tror jag, att vatten kokar vid 100 grader Celsius.
Så om vi säger att atmosfärstrycket är runt 100, men om man ska vara noggrann, i en viss situation kan det vara 101,4, vilket är en standard. Men om vi ökar trycket, då kommer vattnet att koka vid en annan temperatur, 1,6 megapascal ungefär, så får vi 200 grader för att koka vatten. Och någon kanske vet att går man upp hög höjd så får man lägre tryck, så kommer koktemperaturen att sjunka. Man kan göra ett sånt här diagram, att vid olika temperaturer så har man olika mättnadstryck. Och mättnad motsvarar alltså den här lilla platån som vi hade i grafen vi tittade på tidigare. Så här bara för att påminna dig om att vid olika temperaturer så är det olika tryck för att koka vatten. Och det betyder att om vi tar och gör den här kurvan, det här var ju vid atmosfärstryck, det är ungefär 100 kilopascal, alltså 0,1 megapascal. Och så gör vi samma sak igen, fast inte vid en atmosfär. Vi tar en annan tryck, kanske, den här är kanske tyngre nu. Så har vi mer tryck, vi säger 1 megapascal. Då blir det en liknande process. Först så är det vätska, sen så är det ångvätskeblandning. Medan det här är något ännu högre tryck som vi inte har satt ut. Det blir ännu kortare bit här. Och fortsätter vi så blir det samma princip, att det blir kortare och kortare bit tills det inte är någon bit alls. Så vid den här punkten, 374 grader Celsius och 22 megapascal, väldigt högt tryck, då är det ingen bit alls mellan vätska och gas. Det blir direkt från vätska så blir det gas. Det blir aldrig den här blandningen som vi har under de här normala omständigheterna som vi är vana vid. Och ovanför det så kan man inte ens riktigt skilja på vad som är vätska och vad som är gas. Det här är någon slags tillstånd som är vätska eller gas. Man brukar av konvention kalla det vätskan är det här och gasen är det här ändå. Vi ser ett mönster här som är att de här punkterna här flyttar sig till höger när vi går upp. Och de här punkterna flyttar sig till vänster. Så om vi ritar i dem så kallas det en mättnadskurva. Notera att den här kurvan är någonting ganska abstrakt. Det är de här gröna som är väldigt konkreta. Vi kokar, och det ändras temperatur och volym. Notera att det är väldigt stor volymsändring här nere. När man kokar upp någonting så ändras volymen. Om den får ändra sig, det vill säga en kapsyl har man ofta på locket, men om den får ändra sig, om den här är flyttbar, så är det ganska stor volymsändring under själva kokningen. Men nu kan vi abstrahera bort de här riktiga mätningarna, de här gröna kurvorna av jämviktstillstånd, olika prickar. Så tittar vi bara på den här blå kurvan. Då är det som sagt vätska här, gas här och så mättad vätskegasblandning i mitten. Och den här punkten kallas en kritisk punkt. Och vi definierar det som är till vänster här uppe som vätska och det som är höger som gas. Men som sagt är det egentligen bara ett typ av tillstånd. Om vi fokuserar på det här så är det här någonting väldigt viktigt och allmänt som gäller för de flesta ämnen. Att det finns en sån här typ av mättnadskurva. Detaljerna skiljer sig, vilka temperaturer det är här skiljer sig väldigt mycket mellan ämnen. Men att det finns en mättnadskurva av den här typen är väldigt universellt. En viktig fråga är den här gasen här uppe. Kan man dela in den i idealgas som uppfyller allmänna gaslagen, PV är lika med RT, eller PV är lika med NRT, och gas som inte uppfyller allmänna gaslagen. Och vi kommer att prata mycket mer om det sen. Och det gör de med den här kritiska punkten. Här kan vi se en viss progression i utbildningen. När man börjar med mekanik så säger man luftfriktion finns det ju i verkligheten, men vi räknar ofta utan det. I år två ska man egentligen kunna själv fatta sådana beslut. Du ska kunna välja om du ska använda idealgas, allmänna gaslagen, eller till exempel van der Waals gaslagen, en bättre gaslag än allmänna gaslagen, eller om du måste gå till experimentdata. Bara utifrån situationen. Det är ungefär som du hade måste välja kast med boll, ska du ta friktion eller inte, utan att jag talar om det. Och i en sån här taxonomi av förståelsenivåer för lösning av problem, så betyder det att man börjar komma in på det här, att avgöra och bedöma. För er som är intresserade kan läsa det här i detalj. Man ska kunna kritiskt utvärdera olika typer av lösningar och välja en optimal lösning. Det var precis det jag sa alldeles nyss. Vi har också ett stödkapitel i kapitel 12. Några lärande mål om det är innebörden av en tillståndsekvation. Jag har tagit upp allmänna gaslagen. Det är ett exempel. Van der Waals, som vi ska prata mer om sen, är ett annat exempel. Ekvation relaterar tillståndsfunktioner, så är det en tillståndsekvation. Men då måste vi definiera, vad är i så fall tillståndsfunktion? Jo, en tillståndsfunktion, som i boken kallas point function eller state function, är något som kallas en termodynamisk potential. Så vad är potential? Jo, det har att göra med, ordet kommer ursprungligen från potentiell energi. Så låt oss gå tillbaka till mekanik. Potentiell energi är mgh. En konservativ kraft i mekanik är en kraft som kan härledas från en potentiell energi. Så kraften från mgh är minus mg neråt. Medan har vi med friktionskraft i ett kast till exempel,
så har vi en dissipativ kraft, den är inte konservativ. Den går inte att skriva som någon slags potentiell energi. Varför kan vi inte det? Varför kan vi inte skriva F-friktion som någon potentiell energi? Jo, friktionen beror på hastigheten. För bollkast med luftmotstånd beror energin i en viss punkt på hur man kastar bollen. Och beroende på hur jag kastar, om jag kastar hårt, om jag kastar löst, så blir det olika mycket energi som används. Och vi kommer ofta prata om inte bara en dimension, utan flera dimensioner, x och y-led. För vi kommer ha två termodynamiska storheter som bestämmer tillstånd. Så låt mig ta en analogi återigen med potentiell energi. Det här är en orienteringskarta, här är Frödings höjd i Karlstad, här är hus 9 på universitetet. Och de här höjderna som de flesta vet är topografiska, det vill säga det här är en kurva av konstant höjd, en ekvipotentialkurva, som man skulle säga, den har lika potentiell energi utefter den här kurvan, för det är samma höjd. Medan går man upp på en höjd här så är den högre potentiell energi. Och här är det en brant backe då. Och vi kommer alltså ha funktioner av två egenskaper, precis som det är x och y här, så kommer det vara v och t eller t och p och så vidare. Så man kan säga att vad är en tillståndsfunktion? Jo, det går att skriva som ett höjd i ett tredimensionellt diagram. Här har vi gjort en tvådimensionell representation av en tredimensionell yta som är höjdytan här. Mer konkret för oss är det en PVT-yta till exempel. Om vi tar P, V och T som våra egenskaper, tryck, volym och temperatur, så har vi den här ytan. Det här är så något experimentellt mätbart. Maxwell gjorde en liten skulptur i gips av en sån här yta redan 1874. Så om man tittar uppifrån så ser den här ut så här. Du ser den här kupolen här, man kallar den här. Och konstant P betyder konstant höjd på den här ytan. Så om jag klipper den här ytan med ett plan som är vid en konstant höjd P, då motsvarar den här kurvan här. Och det ser man här att det rör sig, om du rör det härifrån så konstant höjd så måste du gå här. Och tänk att det är en skidbacke som lutar neråt, så går du lite ut efter den så här. Och då får du den här kurvan här borta. Tittar vi härifrån, längst ner, så får vi något som ser ut så. Det är inte så svårt att se att tittar du härifrån så ser det ut så. Det är P och V på axlarna. Det som är lite lustigt är att tittar du härifrån, så den här skidbacken här, då verkar den bara ta slut i ingenstans. Så här går vi upp för skidbacken och så tar skidbacken bara slut därför att vi ser den från sidan. Medan i de andra två graferna så har vi volymen med som en axel. Och då ser vi att volymsökningen under den här kokningen är verkligen med i det här diagrammet. Medan i det här diagrammet så är det inte med, utan det syns rakt in i diagrammet här utefter den här biten. Så grafen tar bara slut här. Och därför kallas det här ett fasdiagram. Det här PT-diagrammet skiljer verkligen fast vätska och gas. Och här borta ovanför kritiska punkten kan man komma in från vätska till gas utan att det egentligen är någon större skillnad. Ofta är det mer praktiskt med att göra flera 2D-diagram än att göra ett 3D-diagram. Men det är viktigt att förstå att man kan göra ett 3D-diagram och det innehåller annan information. Och då kan man också förstå vad är inte en tillståndsfunktion i så fall. Jo, viktiga saker som arbete och värme betecknas med delta V och delta Q istället för dV och dQ. Så vi kommer att prata mer om sen. Men vad det betyder är att vi kan inte betrakta arbetet eller värmen i synnerhet som funktion av volymen och temperaturen. Det betyder att det går inte att skriva en slags höjdkarta här. Och ett sätt att tänka på det är att om du måste ta med värme. Om du springer runt den här höjden så är samma höjd hela tiden. Och från mekaniken är bekant att rör du dig vid samma höjd så uträttar du inga arbete mot tyngdkraften. Men som alla vet så blir man ju trött och svettig. Så det omvandlas värme. Och därför går det inte att säga, om du tar med värmen som du utvecklar när du springer, så går det inte att säga bara genom att jag är här hur mycket energi du har. Så tar man med de här andra energiformerna som vi gör i termodynamik, så kommer inte de här att gå betraktas som funktioner av bara x och y eller v och t. Det här tar ett tag att smälta, så vi kommer att jobba mycket mer med det sen.